Victor är en fiktiv person som vi har skapat baserat på en riktig människa som heter Victor Bott, som var och är vapenhandlare men inte aktiv längre. Han är dömd. Han blev dömd 2011 till livstid i fängelse. Vår Victor är en Stockholmskille, tvåbarnsfar. Han jonglerar sitt samvete, sin moral, försöker ta hand om sin familj. Han tycker sig själv vara en ansvarsfull familjefar. Och han försöker döva sitt samvete, kan man säga. Och försöker komma på hur han ska handskas med den värld vi lever i. Och med det han gör, för det han gör är att smuggla vapen helt enkelt.